Rickard här och välkomna till avsnitt 68 av Boot Vanilla. Och som ni ser så har jag facecam. Nej, det har de inte. Jag har facecam och jag har satt upp en liten väldigt, väldigt improviserad studio här. Tog det här en halvtimme? Det tog faktiskt ungefär en halvtimme. Men jag hoppas med en fin bakgrund så att ni inte behöver se hela mitt stökiga rum. Och så har jag satt upp lite så här ekodämpande kuddar och gardiner och mjuka saker. Så att det borde vara mycket bättre ljudkvalitet. Så säg gärna till i beskrivningen eller i kommentarerna om det är för mycket för er. Eller om det är bra eller om ni inte bryr er eller om det är dåligt. För att som sagt, det tar en halvtimme. Jag kommer inte tyvärr köra facecam mer än det här avsnittet, i alla fall inte på ett tag. Men för idag är det julafton. Är det inte? Jo, det är det. När de tittar på det, då är det julafton. Och för att hedra julafton och Jesus och allt vad fan det är, då ska jag måla och bygga julgran. För vem gillar inte julgranar? Även om du tror på, inte tror på Jesus, eller om du tror på vad vi är, om du är muslim eller om du är inte jihadist kanske, men eller om du är, vad sa jag, muslim? Jag vet inte vad du sa. Vad du än tror på. Så jag tror på ett ska vi bygga ett stort träd. För det är kristna så är det en julgran, annars för det andra är ett stort träd, okej? Det är ett stort träd. Alla gillar stort träd i alla fall. Så jag tror fem räcker faktiskt. Jag tror det är nästan fem räcker. Sju. Okej. Okay. Sju. Jag håller på att räcka. Vänta, nej, det blir åtta nu. En, två, tre, fyra, fem, sex. Sju. Okej, är det 28? Nej, men det måste vara ett ojämnt nummer. Okej. Okay. Du ringer pappa. Jag kan tyvärr inte ta det samtalet. Vi kan tyvärr inte ta ditt samtal. Jag kan tyvärr inte ta ditt samtal just nu. En, två, tre, fyra. Nej, en, två, tre. Jag försöker knappt. 4, 5, 6, 7. Aj! Visst. Vad var det? Vi skulle gå ut 7, va? 4, 5, 6, 7. Ja, 7 räcker. Hur många har vi gått ut redan? Vi har gått ut på den här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, bra. Så. Och sen nästa, på nästa går vi då ut 6. Så vi går ut 5 och så vidare. Eller, vi gör ett mellanrum mellan varje så att, och så har vi då, och så börjar vi här igen. Och jag har en temporär. Så vi börjar, vi börjar. Jag tar en liten temporär trappa bara för att vi behöver. Men så det är julafton. Nej, det är inte. Hoppas ni alla har saft kallt. Hoppas ni har en kul julafton. Eller om du inte, som sagt, om du inte tror på vad du nu gör. Så, hoppas ni att ni har ett skönt jullov. Och om ni inte har jullov, tycker jag synd om det. Så, där har ni det. Så, om har ni inte jullov, tycker jag verkligen synd om er. För att jullov är väldigt, väldigt skönt. Inte för rikar. Måste jag säga. Inte för rikar, de går upp hela tiden. Ja, jag åker i fler runt det. Vi har typ 5 julfiranden. Oops. Men fortfarande. Det är skönare än skola. Det är true. Måste jag säga. Om jag behöver säga någonting. Inte. Men som sagt, säg gärna i kommentaren om ni tycker om min nya setup. Eller om ni tycker om min fina, eller mina fina grejer jag har gjort med julen, tänkte jag säga. Men mina fina grejer jag har gjort med kuddar och sånt. Om det låter bättre eller om ni inte har någon skillnad alls. Gå gärna och jämför någon av mina gamla videos eller någonting. Så skulle jag uppskatta det. Nej. Dock så blir inte vana vid att jag har facecam. Det är bara för att lite julspecial så här. Lite speciellt. Jag ville ge någonting till er. Så ni har ett helt avsnitt med facecam. Det kanske blir dålig synk eller någonting. Jag vet inte. Men jag är inte van med att ha facecam. Och den här, jag har redan börjat svettas under den här julmässan.
eller tomtemässan. Och så har vi fina ändertomten också. Den är, alltså den är inte fin och så, den är också platt. Ja, den är skum, men ändertomten så det passar, alla... det passar att vi gör det här i alla fall, kan man säga. Jag vill istället. Och det bästa är, den är under mitt, det är mitt för min skinnor, mitt hus. Ja, vi hedrar Molles ruiner. Och här borta är 78 eller någonting. Någonting sånt. jag har sagt. Det gjorde efter den andra. Så. Antar jag. Ja. Låter bra. Eller det ser bra ut. Det låter och ser bra. Det låter och ser bra. Snackar om mina videos, så tack. Tack så mycket. Jag kanske tittar in i ditt, säg till om jag tittar, jag tror att vi ska titta inte in i kameran så mycket. För att jag tittar på skärmen. Men man brukar titta på skärmen när man spelar. Det är bara så. Ja, men varför har du inte det framför skärmen? Jag har den ovanpå skärmen. Ja. Det kommer jag ha i rummet så. Det kommer ni säkert se typ skärmen. Mitt mål med den här blåa filten var faktiskt att försöka få någon form av blue screen kanske. Det är fail. Och ta bort min min bakgrund, men och filten. Vegas är inte så bra på det. Kameran vill inte riktigt fokusera. Den är för mörkblå för kameran. Så att den bara gör det till svart nu. Det ser nästan svart ut. Fast när jag gör så här, när jag tittar så här, då kommer ljuset som min dåliga lampa på vita tomten, och då gör den någonting ljusare, men om jag tittar så, så blir allting lite mörkare. Wait, what? The science of Rickards kamera. Och kolla här, gör jag så här, då kommer den typ wow, jag blir jättig, jag är jätteöverexponerad. Det här kommer då bara bli en snabbt avsnitt. Men vad ni tycker om den då? Alltså förra julgran tog det oss 3 timmar. Vår förra julgran, ja. Ja, jag vet. Nu var jag, men det var, vi visste inte riktigt hur vi skulle bygga den. Vi var oj, okej, så här gör vi, nej så här. Eller jag vet inte, vi hade 10 med oss. True. Så. Nej, vänta, det ska vara så. Är vi klara med det här laget? Looks like it. Jag tror det. Och sen måste vi bygga stjärna i mitten. Ja. Det här är typ sista laget. Näst sista. Näst sista. Ah, no. Ja, men vad fan. Tomten som börjar klia. Fattar inte, Harald brukar ha på sig den här på julafton. Typ morgonen. Fattar inte hur du klarar av att ha den här. Han står bredvid mig. Fattar inte hur han klarar av den. Klarar av att ha på sig den. Den är så klig. He's a wizard. He's a wizard. Perfekt. Och nu måste vi gå och fixa på annan. Jag har glömt den i kistan. Vad fan är glömt den? Jag tror du tog allting i kistan. Det gjorde jag. Jag har på mig. Ge mig den. Här, du får halva. Snår det jävel. Du får låna. Så, så ska vi ska göra lite fina julklappar och sånt under det här också. Okej, jag kan inte bygga en stjärna här, du får göra. Ja, jag visste. Ja, jag såg inte. Fast jag har för mig att vi gjorde en... Bana. Nej, vi gjorde en... Vi gjorde en timelapse förra året. Det tog så jävla lång tid. Okej, nu ska man njuta och så kommer jag snuta mig, för jag kommer böja mig nedåt så att jag inte ser mig. Hör ni mig? Ja. Jo, ni har. Okej, bra. Jag slog till mikrofonen. Det var ju väldigt smart gjort av er. Där fick man också se min fina budgetstol. Stolen. Jätteobekväm.
inte alls bra, men där har ni det. Det där föreställer en stjärna. Den är osymmetrisk! Jag vet! Alltså, man är så jävla, man måste typ, okej, vänta, där bort ifrån måste jag säkert julbranen bra ut. Jag gillar att min, man ser knappt mitt headset. Det får säga till hur vi... Nej, det ser bra ut, det ser skitbra ut. Inte stjärnan, men granen. Granen ser bra ut. Nej, det är fine. Men kommentarsfråga för dagen. Det var länge sedan vi hade... Vad fick du i julklapp? Nej, ja, det kan jag också gärna berätta. Men har ni... Berätta gärna om ni har några speciella traditioner som ni har i er familj. Eller... på julafton, eller om du inte har julafton alls, så ja, jag vet inte, någon speciell tradition eller någonting kul. Det kommer att bli fin, men jag skyller på oss på jul eller någon annan tradition eller någon annan högtid i er familj som ni inte, som kanske inte är lite ovanligt. Så en sak som jag, vi har i vår familj, fira jul med hela släkten. Ja, det gör vi. Bokstavligen hela släkten. Men vi har så här trådar som våra föräldrar, eller ja, tomten, nej, som våra föräldrar lägger ut på genom huset. Så att överallt genom huset så är det så här trådar, och då får vi följa tråden och så får, på morgonen när vi vaknar, och så får vi en fin liten present som man kan leka med under dagen, eller typ fram tills vi får. Vi måste hitta våra. Ja, vi får trådar för, och så får vi följa dem, fast vi får inte följa, man måste plocka upp dem. Man får vira upp dem, man får inte bara följa dem. Man måste vira upp hitta dem. Vi måste bara hitta. Ta till mig, jag hittar aldrig. Ja, ni får hela Stockholm på det. Hitta vad heter hela presentet. Jag ni har två minuter på er. Nej. Alltså, jag har också, det hade, för pappa hade det när han var liten. Och så hade mamma julstrumpor. Så vi får både och. Och så brukar jag få... Nu, alltså kolla er själv på annan. Och så får vi typ... Det är inte så vi får dåligt. Typ 70% av våra julklappar på morgonen. På julaftonsmorgon 24. Av pappa och mamma då. Och sen så får vi resten typ lite på kvällen. Och så firar vi med pappas släkt på kvällen. Och så firar vi med mammas släkt på annan dagen. Alltså, det ser inte så för jävligt. Det är så för jävligt, men det är inte så. Och sen så firar vi, och så, ja, ja. Det är typ en julka. Helt okej, helt okej. Han får många julka på. Acceptabelt. Jag accepterar, Jag accepterar din stjärna. Bra. Fanns det några fler dörrblock eller någonting? Nej, jag har egentligen, ja. Nej, jag tog min, ja. Och i... Vad tog min spade mig? Min spade där uppe! Rescue the spade! Ja. Men vi, okej, okay, jag har lite ull här. Okej, okay, så nu ska vi ha lite födelsedagspresenter, tänkte jag säga. Nej, men julklappar. Jag vet, tänk bara lite tidigare. Du tog allt. Jag vet. Kan jag få kistan? Har du kistorna? Ja. Ge kistor. Jag hade kistor i kistan. Du kanske inte tog dem. Let's go back! Dö! Åh, han fick dig! Dö! Jag behåller den. Så... Men så berätta gärna era roliga korta traditioner i kommentarerna. Jag läser varenda kommentar, så... är det någonting ni vill säga till mig, så... Skriv i kommentarerna, jag läser bara... Han är desperat! Jag är desperat! Ge mig kommentarer! Snälla! Nej. Desperation of time. Ja, men varför spelar ni hit? Tog du kistan eller? Va? Jag tog sönder kistan, ja. Men vad hamnade den där? Ursäkta om ni hör mig lite typ... nej, inte snuta mig, men låter rätt konstigt. Jag är fortfarande lite sjuk. Au. Ja, jag har varit sjuk i en månad. Det har ni säkert hört så jävla många gånger nu. Men jag har typ två stack signs och ett par, och typ 10 kistor. Nej. Har inte du dem? Jag har inte dem, så får jag kanske läckt av med dem. Men vad fan. Jag tror det var random grepp jag hade gjort. Vad gör jag nu då? Let's take some stuff. Kliar. Givetvis. Jävla mössa.
Det är jag ju. Jag ska klara hela videon. Jag har lovat pappa och mamma. Nej. Okej. Okay. Jag har lovat Hara. Okej, okay, så nu ska vi ta lite grejer och så får hon ska få upp. Hej Harald. Vill ni se Harald här? Här är Harald. Jag behöver ull. Han har pyjamas på sig. Ja. Badass. Okej. Ta lite julklappar här. Vi ska ge till folk. Alltså jag vet relativt vad jag ska ge till alla. Det är den jag har pump på. Vad? Prata. Alla diamonds till dig va? Nej. Baconen. Vad kan det här? lite lappis. Demons. Och så ska vi ta vad ser ut som en bil? En bil? Det andra ska jag få det här. Vänta. Ful jultröja. Nej, en bit ull. Ful jultröja. Alltså jag är inte berätta vad jag ska ge alla. Ja men ja, det får inte öppnas för julafton. Hej, någon tar mina snögubbar. Dina snögubbar? Mina snögubbar. Trodde det var jag som gav Anders snögubbar i förra avsnittet. Nej. Åh, vad fint. Inte direkt. Nej, I can still hear you. Nej, jag får snögubbar. Där. Nej, jag får snögubbar. Jag dödade dig. Där. You kill the... Aj. Okej. Jag talar inte om snögubbar. You shall... Så, du behöver döda hans fler, då dödade jag dig. Andros... vad heter det? Haha! Shoot me if you dare. Bastard. Nej, fan. Okej, jag ska skona tre. Okej, jag kommer dö. Jag ska skona dem. Hoppas jag. I will, I promise. Nej, vad fan. Jag ska skona dem, okej. Jag håller i en kista. Hoppas jag. Jag håller i en kista, jag lovar. Jag ska skona dem. I hope so. Vad har jag gjort? Vad jävla för det? Vad har jag gjort? Jag är oskyldig. Fan, jag tappade bort min båge. Aj! Min båge dog. Ej! Jag försöker dö. Försöker! Nej, jag kommer dö! Peace. Peace. Nej, okej, jag lovar. Du får döda mig om jag slår på en till snögubbe. Då får du döda mig 15 gånger. I will watch you with the figure. Hej snälla snögubbe. Okej, här har vi en kista. Två kistor. Kan jag få lite röda red wool? Det är absolut min, jag tror absolut inte var allfärdig. Nej, absolut. Ja, så lyssna. Okej, då ska vi se här. Till Andro från Rickard. Eller nej, Triller. Väl, vi får skit. Ful jultröja. Det är folk fulla jultröjor. Andra får en ful jultröja. Ja. Precis, ugly. Oh damn. Tittar vi den eller? Nej. Ful jultröja. Ett
Jag behöver den orden. Nej, men jag har fler, jag har 11 till. Här. Ge mig dem. Ja, vänta, han ska få. Det är fyra hylltröja den här på. Nej, det är ingen, ingen full hylltröja. Så. Maja, så bara kommer kraften fram. Full hylltröja. Till Harald. Från. Jag vet inte vad Harald tittar. Rickard. Ja, Rickard. Rickard. Han får en dirt. Douchebag. Dirt, lite trä. Ja, titta nu. Nej, jag ska aldrig titta. Nej, vad fan var det? Bytte på vuxen. Hej, jag bara... Till Molle. Från. Kan jag få ditt skylt där? Här. Jag vet inte. Kan jag få en skylt? Nej. Jag ska bara kolla hur det ser ut, så jag ser väl likadant. Till jag i alla fall, okej. Okay. Nej, move your ass, missa snabba. Man får inte öppna en jul. Så... Nej, man får inte öppna en jul. Det... viktigt att komma ihåg. Okej. Okay. Ska vi se här. Till. Fadi. Du ska bara komma på dig. Ja, jag vet. Ja. Alltså, jag ger, jag kan inte ge folk mer än det här jag har nu. Jag är så fattig. Okej. Okay. Jag är en farmare, jag är en jävla miner. Till häckan. Alltså det står upp alla kistan. Jag vill hämta fler. Från häckan. Nej, det är fjärd. Häckan. Alltså jag är väldigt säker, jag vet vad som ligger i min kista, redstone. Det är en bra idé. Jag borde gett folk till redstone. Ja. Alltså jag ska bara kolla vad jag kan ge folk. Ja, jag måste hämta lite mer. Du, man får inte öppna för jul. Så alltså jag måste bara kolla på vad jag kan ge folk. Du får inte titta, du får inte titta i din kista. Ja, jag tänker. Jag vet vad jag ska ge Andro. Eller Saki vet jag i alla fall. TNT. Nej, faktiskt inte. Då har han inte sagt TND. Det är 25 till mitt hus där borta. Ja, eller hur. Så bra, så såg vi på handen. Gifts. Okej, random crash lista. Måla bara i det som well. Är random crap. Alltså jag har också inget i partiet. Bra då. Jag kan ge, jag kan ge på pilbågar här. Kol! De dåliga ska få kol. Det är en fylld i sakens kista. De elaka ska få kol. Jag har inte, för jag tar lite kol av dig. Nej, du får inte ta kol. Jag har ingen kol. Just det. Jag tar alfadi. Gud, det är inte så rätt. Alltså jag kommer bara ge folk pilbågar för det. Vad har jag lagt? Enda och värdefullt jag har är pilbågar. Vad har jag lagt min... jag vet inte om du kunde läsa mina läppar där på titarna. Ja. Men... Sand, har jag sand? Ja, Alfari, Alfari, jag vet inte vad jag ska fylla till kolen med. Här. Sand. Jag är typ inte snart klar. Vad ska jag modifiera din kista lite? Jag känner att jag kanske var lite för generös.
Eller för ogenerös, man vet aldrig. Snögubben som hittat, hittat vägen upp. Vänta, ta bort vägen så att inte snögubben kan komma ner. Inte, vad gör du? Snögubben är här uppe, han får inte komma ner. Du måste ta bort vägen upp. Eller ner. The snowman will forever stay there. Jag vet, jag kom, jag är precis klar snart. Tillmåle. Thank you. Du. Det är mat, jag vet. Jag är precis klar typ. Ni hör någon lite steg. Ursäkta för det. Okej, nu är Molle sista. Fin. Till Rickard från Mölle. Till Fadji. Till Äckan. Alltså jag känner mig så himla generös. Ge saker nu med random crap sista. Vilka har vi mer? Vi har Arne på nu. Till alltså, titta sen i chatten. Arne. Från Rickard. Han ska få. Jag ska komma på vilken jag ser andra. Vilken är minst stödlig mot mig? Jag känner att jag kommer att träffa dem. Målens resonemang. Safety first, you know. Jag ska vara generös. Jag kommer förmodligen dö. Nej. Så! Där har vi alla presenter från, till andra från Mölle. Till Zacke från Mölle. Ja, jag ska! Okej, så där har vi alla presenter och julgranen. Jag kanske borde sätta upp en till skylt och öppna sitt för en jul. Nej. Presenter. Han får lite hål också. Inte för en jul. Alltså, oh my god, vad generös du är. Jag gör det. Vem gav du TNT? Presenter öppnas. Det var, kolla, vem var det? Icka. Det kommer inte på. Så länge du tittar i din kista så är det lika bra. Så är det bra. Du har fyllt hela med kol eller? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har varit generös. Presenter öppnas. Inte. Rickard, jag tar och din procent till Harald tar jag och fyller på lite. Vänta, vad gör jag? Vad var det till Harald? Nej, vänta, jag har. Nej, men det är min kol. Ja, här, du får tillbaka din kol. Jag ska bara fylla alla. Jag ska fylla alla kistor. Alltså, egentligen ska man bara fylla alla kistor med kol och sen bara sitta. Okej, så då är jag klar. Men så tack så mycket för att ni har tittat. Det blev faktiskt ett ganska långt avsnitt. God jul och inte gott nytt år riktigt än. Men jag hoppas att ni har haft en grym början på jullovet. Jag hoppas att ni har en grym fortsättning på jullovet. Tack så mycket och hej då.